och magen när det stänker. En liten båt som styr hitåt, jag undrar vad den tänker. Jag tänker på att böljan blå är full av blanka fiskar som simmar kring i ring i ring. Jag undrar vad de viskar. Viskar att du vet en skatt som aldrig kommer åter. För ingen vet vår hemlighet, men vad är det som låter? Det kan ni väl begripa, för nöjes skull med munnen full, jag visslar i min pipa. En liten båt av trä och plåt, den tutar i sin tuta. Och aldrig vill den sluta. En liten båt blir ofta våt om magen när det stänker. En liten båt som styr i tåt, nu vet vi vad den tänker. Hörde du, vår lilla signatur ville inte riktigt komma igång idag, så där kan det vara, fast att det är lördag. Hej och välkommen till våra barnprogram. Så om vi ska börja med genom att öppna en godispåse. Vi har en hel rad med godispåsar som vi ska öppna på lördagarna framöver. Och det känns så där riktigt festligt, för när jag var liten så kunde man kanske tänka sig få en godispåse när man hade främmande eller när man var bortbjuden på kalas kanske. Fast den godispåse som jag minns allra bäst, som jag egentligen inte vill minnas alls, det var den godispåse som jag köpte för pengar som jag hade fått av min mamma den första gången då jag skulle gå på operan. Och det var en sån där riktigt prasslig påse som frasade och krasade när jag öppnade varje karamell. Gott var det, men när pausen kom och ljusen tändes, du kan ju tänka dig vilka argsinta ögon som tittade på mig från hela salongen. För på operan så måste man ju vara dödstyst. Och det tänkte ju inte stackars jag på, så det var verkligen ingen bra gottpåse. Annorlunda blir det med den gottpåse som kommer strax. Vårt andra barnprogram idag, det är den näst sista delen av Katitsi som handlar om familjen Taikon och deras möte med Sverige. Men först ska alltså Gay Lundin bjuda på godis ur sin gottpåse. Ja, hallå? Ja, hallå? Ja, hej mamma.
Ja, jag vet att jag är försenad, ja. Ja, mamma. Jag vet att de har börjat redan, ja. Mamma, ta det lugnt nu bara. Nej då, jag har läget helt under kontroll, mamma. Nej, mamma, du behöver inte alls oroa dig. Mamma, ta det lugnt nu. Nej då, mamma, det är inte ditt fel. Nej då, du har inte alls misslyckats, mamma. Nej, du har varit en underbar mor, mamma. Mamma, ta det lugnt nu. Mamma, gråt inte. Mamma, vi säger så här. Att nu tar du en kopp kaffe. Och så sätter du dig i en mjuk fåtölj. Och så tittar du på tvn. Ja, så ska du få se på en film. Okej, mamma? Inne i den här fabrikshallen gör de badkaren. En maskin, stor som ett hus, pressar badkar av stålplåtar. Där suger den tag i en plåt och för in den i maskinen. Nu ligger plåten ovanpå en skål, formad som ett badkar. En tyngd trycker ner och pressar. Hårdare och hårdare. Den platta plåten tvingas ner i skålen och formas efter den. Titta! Nu börjar det likna ett badkar. Fast kanterna kan ju inte se ut så där. De måste klippas bort. Där kommer de. Nu ska kanterna böjas till och hålet i botten göras. Tjoff! Så där ja. Nu är själva formen klar. Badkaret åker vidare på bandet. Nu ska benen svetsas på. Badkaren hängs upp på ett band som går i ett spår i taket. Bandet rullar sedan runt hela fabriken. Bra, så slipper man konka på badkaren. Nu rullar de ut till emaljeringen. En robot sprutar på emaljen. Emaljen gör att ytan på badkaret blir hård och blank. Det här är grundemalj. Eftersom roboten inte klarar av att spruta överallt så måste man hjälpa till lite. Här hänger de färdigsprutade karen på kö för att komma in i ugnen. Man kollar så det inte är något skräp på dem innan de åker in.
Ugnen är som en lång tunnel som badkaren sakta åker igenom. Det tar nästan en timme innan de kommer ut igen. Nu har de vita badkaren blivit alldeles svartgråa. Så ser grundemaljen ut när den är bränd. De här måste sprutas med emalj en gång till. Roboten lyfter över dem till ett annat spår. Nu får badkaren sin riktiga färg. Blåa eller gula eller vita eller vad det nu ska bli. En gång till åker de runt spåret i ugnen. De här blir vita. Nu är de klara. Roboten lyfter över till färdigspåret. Alla badkaren synas noga innan de lämnar fabriken. Det kan ha blivit sprickor eller fläckar i emaljen. De som är fina hamnar så småningom i våra badrum. Men badkar har inte alltid sett ut som de gör hemma hos oss nu. Förr kunde de se ut så här. Eller så här. Eller så här. Eller så här. Här är ett kungabadrum. Och här badar någon rik som tyckte om marmor. En del badar hemma i en balja framför kakelugnen. Andra fick bada i skolan. Det fanns de som hade råd att ha ett eget badrum. Men de flesta badade tillsammans på ett badhus eller i skolan. Och kor har också badkar. Fast inte till att bada i.